välkomna. Och det som vi nu ska göra idag då på eftermiddagen är att lite gå igenom de här utvärderingsblanketterna som ni har fyllt i här för kanske en månad sedan ungefär. Och det är där vi försöker lite tolka dem nu här tillsammans. Och nu är det då undervisande personalen. Vi var här redan på förmiddagen och då var den administrativa personalens kompetenser som vi tittade på och gick igenom. Och nu är vi ju alldeles jättelyckliga för att det har varit så bra svarsprocent. Det kan ju hända att Pontus har varit också duktig på att påminna att nu är det dags att svara. Men i alla fall så de allra flesta har faktiskt svarat. Så vi är jätteglada över det. Och tack för alla svar. Och det där, och nu enligt den här er självutvärdering som det ju handlar om i det här fallet, så ser det ju faktiskt bra ut för praktikum, också gällande faktiskt den här administrativa personalen, men också och framförallt kanske den här undervisande, eller det vill säga man kan dra kanske snabbt åtminstone en sån slutsats att ni har en god kompetensnivå eller förmåga. Och vad heter det? Och först var vi ju lite så där fundersamma när vi började titta på de här, för det var mycket liksom så att säga lite jämntjockt som vi tyckte att det där att månne ni på riktigt liksom har funderat kring att vad ni är riktigt bra på och kanske var det skulle kunna finnas liksom rum för lite utveckling och så här. Men sen märkte vi i alla fall att nu finns det ju lite spridning här bland resultaten. Så det där, vilket ju förstås gör alltid den här analysen och sånt här lite intressantare. Och så som vi sa då senast också, så syfte med det här har ju då varit att man ska själv få någon sorts sån här karta över vilka kompetenser som kanske då praktikum anser att är relevanta för undervisningspersonalen. Och sen å andra sidan liksom ett eget verktyg för att kunna liksom utvärdera de här kompetenserna för sin egen, med tanke på liksom sin egen utveckling och inlärning. Och här ser ni liksom i stort hur det såg ut gällande den här undervisande personalen. Så som ni ser, och det här är ju då ett medeltal av alla som har svarat, så det där, så ser det ju så att säga ganska bra ut. Här är några sådana ställen där man ser att det åtminstone kanske på organisationsnivå finns liksom någonting att göra. Men här som sagt i den här förfrågan så utvärderar ju alla sig själva. Vi kunde ju också ha gjort det på det sättet att ni också skulle ha fått utvärdera era medarbetare och så här. Men vi valde nu i det här skedet att det där, göra det på det här sättet. Och det viktiga förstås med den här informationen så är ju inte att peka på någon enskild att du kan inte riktigt bra det här eller något motsvarande. Utan närmast tänka på det som någonting liksom positivt och en möjlighet att utvecklas. Och utnyttja och använda den här informationen i samtal liksom då, både med sin förman, då eventuellt i de här medarbetarsamtalen. Och sen som då individ och kanske också era team. Att ni liksom där tittar på att hur ser det ut i vårt team till exempel. Och så har vi lyft fram det här med individualisering också, att ni att det är liksom ert verktyg, och det här är ju viktigt också liksom med tanke på reformen, för där poängteras ju också de här individuella studiestigarna och sånt här. Men sen om man vill liksom titta lite djupare på det här eller relatera det liksom till liksom ett större sammanhang, så lönar det sig definitivt, åtminstone för förmännen kanske, att också titta på den feedback som vad heter det, enskilda lärare har fått av studerande eller till exempel av arbetsplatsen eller andra liksom intressentgrupper, om det finns sånt. Så då får man liksom en sån bättre kanske helhetsbild. För vi pratade här just med den här förra gruppen att människor av någon anledning har kanske en tendens att liksom utvärdera sitt eget kunnande ganska bra. Men det kan vi ju inte alltid veta liksom riktigt att hur man har tänkt när man har satt en femma eller fyra. Och det är det som vi kanske försöker lite reda ut idag. Att vad är det som ligger liksom bakom de här
siffrorna och numrorna och utvärderingen. Och det kan ju hända att det finns liksom olika personer tänker olika där. Så idag så tittar vi då på praktikumnivå, vi går igenom dem lite fråga för fråga, och i och med att vi är så få och i och med att vi då ändå liksom bandar det här, så kommer vi inte att ha liksom något sånt här grupparbete eller pararbete eller någonting sånt här, utan vi hoppas liksom på en öppen dialog, att vi liksom ska konstruktivt kunna fundera kring vad man eventuellt kunde göra eller vad det finns liksom saker att utveckla. Och som sagt, det här är ett tolkningsfrågor och det är liksom ingenting helt absolut med de här svaren eller vad heter det, utvärderingarna. Och som sagt, vi tittar liksom just på och hoppas att ni kan liksom dela med er hur ni har tänkt och vad det innebär i praktiken, till exempel om man tycker att man har en sexa i användning av digitala verktyg, så vad är det för verktyg man då tänker på, eller hur jobbar man med dem och hur befrämjar de verktygen till exempel stödande av individuella studiestigare eller individuella studerande. Och sen som sagt också på det här att hur man kunde eventuellt utveckla tillsammans och så här, och finns det något behov av att utveckla, men samtidigt kunde vi redan konstatera där på förmiddagen att det finns ju ingen organisation som är färdig, utan det är liksom allting utvecklas ju ständigt och hela tiden också på grund av att omgivningen förstås ställer vissa krav och också förstås ministeriet. Ja, nu ska vi ha lite pizzor eller piroger. Piroger, ja. Vi har nu delat in det på det här sättet som piroger, liksom de här olika svarsprocenterna, andelarna. Så här är först då min förmåga att identifiera och erkänna studerandes kunnande i början av utbildningen. Och ni kommer säkert ihåg då när vi tittar på de här frågorna då senast och fundera kring dem och hur de var formulerade och så här vidare bortåt. Så det här ser ju relativt bra ut, men att där är ändå 6-12% liksom av den åsikten att det är liksom perfekt eller kunde inte vara bättre, så att säga, den här förmågan. Men sen finns det en ganska stor andel i alla fall, som 26% som har gett en 4 och sen också 3. Så det där finns det kanske någonting att fundera kring. Och kanske vi tar den andra också här. Ja, för det intressanta var att vi hade ju en liksom, och det här var inte direkt en följdfråga, utan det kom en följdfråga, utan det kom lite senare där i den här förfrågan. Så frågade vi min förmåga att utvärdera kompetenser. Och då förstod ni kanske att det är under studiernas gång. För vi ser ju vissa skillnader här. Att det där, att om ni i början har tyckt att liksom... Så här? Ja, att 46% har utvärderat sig själva att de har en bra, mycket god förmåga. Så här sen att utvärdera kompetenser lite längre fram, så har 43% tyckt att de har en god förmåga. Det skiljer sig liksom lite där. Så det här blev lite sådär intressant, och vi tänkte liksom tänkte fråga er att hur har ni tänkt när ni har svarat på det här, eller hur tror ni att man kan tänka här? Eller hur har era kollegor tänkt? Vad tänker ni på när ni tänker på att utvärdera den här kompetenserna i början av utbildningen? Och sen också att handlar det om ungdom eller vuxna? Och varför är det här liksom skillnad där? Ja? I början av utbildningen så handlar det ofta om att det är den här första veckan. Så ska du hinna liksom lära känna en person tillräckligt bra för att kunna säga att det här ska du, det här kan du. Och det kan kännas för många ganska svårt, för du hinner inte lära känna 20-25 personer på en vecka bra. Så då är vi bundna till att de ska kunna uppvisa någon form av intyg att de har gjort någonting, eller på det sättet kunna erkänna deras liksom kunnande och deras liksom kompetenser. Och det är inte heller jättevanligt att man får in dem den första veckan så det är väldigt enkelt. Så av den orsaken så kan jag tänka mig att ganska många har sagt att det är svårt i början. Men under den här senare liksom skedet i utbildningen så har vi ju hunnit lära känna dem, och då ser vi ju också vad de kan. Men det var tvärtom. Nej, det är nog inte, för att de tittar där
sådana som in har ju ökat till exempel jämfört med. Ja, det är 14%, ja. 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 Så det är där. Så det här upplevs nog svårare. Så men det är inte fråga om metoder eller sådant. Så du säger det är fråga om situation. Mm. Så situationen är sådant. Student situationen är sådant att det är svårare. Ja. Mm. Precis. Alltså svårare i början säger ja. Du. Ja, innan man liksom ordentligt känner dem. Ja. Ja. Men det där, och processen är väl sån att det är den studerande som är liksom aktiv där. Eller? Studerande kanske borde vara mer aktiv än vad den är. Okay. Nu handlar det ju om att det är liksom lärarna som aktivt försöker få reda på också. Okej, okay, så att ni gör det systematiskt på något sätt där i början. Det är nog det. Mm, ja. Precis. Ja. Jag får intrycka så hela det unga har ju varit mycket sysslat med det där hela vårdagen. Den första gången vi gör det i ett stort skal så kommer vi till nu i augusti. Mm. Det har vi haft behov av att utvärdera kompetenser i början av utbildningen. Det är ju den första kursen är slut eller den första examensdelen anses vara klar för yrkesbok och så vidare. Och annars har vi varit en utvärdering för lärande egentligen. Så där, skulle jag säga. Ja. En löpande utvärdering på något sätt som man kan göra efter en tid, men inte i början av utbildningen just aldrig, eller det är nog min uppfattning. När det handlar om PSP som man gör i början. Den där personliga planen? Ja, mm. Där man kollar att är det någon som är i behov av extra särskilt stöd liksom. Mm. Eller allmänt eller liksom, kanske individuellt stöd. Men har du gjort det här länge liksom, för att reform, liksom den här nya lagen har ju under 30 kraft ganska nyligen. Vi har gjort personlig studieplan i många år. Precis, ja. Okej. Okay. Jag tänkte bara kommentera Jennys att personliga studieplanen har vi gjort nog många år redan. Men det, jag vet inte, liksom, den utvärderar kanske mera just de här utmaningarna med inlärningsstilar och behövs det extra stöd. Och kanske det att sen det här att identifiera och erkänna kunnandet. Jag tänkte liksom på det sättet att på vuxen sidan så är det liksom tydligare. Där gör man, där finns det betyg, där finns det arbetserfarenhet, det finns liksom ganska liksom klara saker att erkänna. Ja. Medan det för de här ungdomarna kanske inte, att vi får ju in hit mellan varven sådana som har gått liksom en halv termin någonstans. Precis. Eller har gått halva gymnasiet eller så här. Och då blir det liksom nog att erkänna, men det är knepigare. Och det där. Men sen tror jag att jag tänkte så med den här att utvärdera kompetenser. Att den är sen igen liksom det här med bedömning, att man ska jag bedöma den här skunnande till exempel och i förhållande till den där skunnande. Okej, okay, just det att ni har tittat på det ur den synvinkeln. Ja, just det att det inte alls liksom det tidigare ja. Utan det är kompetenserna som de genererar under ja. Liksom studiernas gång. Ja. Ja. PSP har ju närmast handlat om utvärdering av kompetenser, kanske utvärdering av kompetenser. Att identifiera kanske just ja. Sådana gap och så här, att var det finns... Eller kanske omöjligheter att nå kompetenser på ett sätt som det är annars våra normer. Mm. Ja, just det. Men det ja. Så frågar man inte efter det. Så. Ja. Men säkert finns det också de här studerande på ungdomssidan som har någon typ av utbildning liksom bakom sig redan när de kommer hit. Och då är det viktigt att föra den diskussionen också. Men att det som vi ofta pratar om åtminstone på Hagahelja liksom är just att det gäller ju också att på något sätt, vad heter det, informera de här studerande om den här möjligheten. Så att de förstår att de har liksom rätt till det, så att de vet om det. Ja. Är det studiehandledaren eller läraren som gör det? Klassansvariga är det som har gjort det. Ja. Ja. Ja, bra. Okay. Ja, här var den här, min förmåga att utnyttja digitala verktyg i mitt arbete. Och här har vi då det där lite spridning faktiskt också, nog. Att det är inte så, men det är ganska många ändå, en tredjedel nästan, som har ypperliga kunskaper. Och sen är det då femor och fyror goda kunskaper. Och bara 3% egentligen som har då uttryckt att de kanske har svaga kunskaper. Men närmast liksom det här att vad har ni liksom tänkt här
hur tänker ni, vilka digitala verktyg och hur använder ni dem och hjälper det, stöder det liksom studerande i deras inlärningsprocesser? Ja. Jag kan säga att jag har faktiskt satt en tråd hos mig själv och det är inte att jag kanske ska vara så jättedålig på digitala verktyg, men det är kanske lite saknar intresse, vilket gör att jag inte riktigt har tålamod att utveckla mig själv. Och det där skulle kunna nog lära mig mycket, mycket mer, känner jag, och använda dem liksom effektivare och bättre. Att det där skulle kunna vara lite sådär koulutuksen paikkaa. Men alltså utbildningen erbjuder ju säkert, eller liksom miljön, inte sant, praktikum, liksom möjligheter till att utveckla de här digitala kompetenserna. Ja, men ja. Jag känner själv att jag skulle behöva mycket mer handledning. Okej. Okay. Liksom på det sättet kunskap om det här, att jag får en manual hjälper inte mig långt, för jag orkar inte riktigt liksom fördjupa mig sen kanske i det. Mm. Men har du någon workshops eller? Ja. Har ni digital mentor? Eller sen stöd? Liksom. Digital mentor? Ja, som har varit i många skolor. Ja, vi har nog haft. Ja. Nu vet jag inte, har vi det ännu mera. Planen är nog att det ska finnas. Då får vi hjälp om vi behöver, om vi har något problem. Eller om vi annars inte har. Men jag menar just den pedagogiska kanske på det sättet också. Att det är inte bara det där tekniska utan också det pedagogiska, att hur ska man använda liksom de här digitala verktygen för att stödja inlärning och så här. Jag tror kanske lite att det är en sak som saknas, men jag känner också att det är något som vi funderar på. Mm. Här. Och det kanske också varierar liksom branschvis lite. Ja, säkert. Kanske. Ja. Men det där, men ja, säkert har det också lite med intresse att göra så här, men att det där, men bra. Hade ni ännu några andra funderingar? Hur använder ni de här digitala? Vi använder Classroom, Kahoot och så vidare. Många sådana här små olika program, men jag upplever att lika som TISA. Man vet ju aldrig, har man de rätta programmen eller finns det något nya bättre och så vidare. Så det finns nog jättemycket sådana utveckling att liksom göra. Jag upplever att vi har kollegor som söka fram ganska mycket olika och man delar gärna med sig, men det kräver ju också den personen som ska ta emot att den hinner sätta sig in. Mm. Ibland upplever man kanske inte att man har den tiden heller. Precis. Ja. Vi har ganska många olika sorter som vi använder. Ja. Men att jag vet inte, jag upplever att kanske viktigaste vi har nu är att vi försöker få kurserna på Classroom för att man alltid ska hitta att vad är det som är på gång där, men den har också sina brister. Alltså Classroom är någon sån här digital online. Ja, precis. Ja. Ja. Okej. Okay. Bra. Min förmåga att styra inlärning i mångsidiga miljöer. Här kommer det ju liksom kanske in igen på sätt och vis. Och det är ju intressant liksom det här med digitalt liksom att det ska ju inte alltid heller ha ett egenvärde på det sättet, utan man måste ju kanske se den där nyttan och i det, att varför man använder just att vara liksom lite kritisk där också. Och en annan sak som vi har märkt ibland att de där vissa licenserna är ju ganska dyra, att då är det ju ett sånt organisationsbeslut, och sen det där vissa appar är sådana här att man kan prova på dem liksom en tid, sen plötsligt går de i konkurs, de här startupbolagen som håller på, att det finns ju liksom sådant här också där inblandat, så det är ganska intressant. Ja. Ni har hittat varandra. Bra. Jag frågade från assistent och han sände den för mig. Och nu ska jag sända den för dig. Okej. Okej, mångsidiga miljöer. Det pratar vi liksom lite om då också när vi definierar och omdefinierar de här frågorna. Men hur tänkte ni här nu när ni har svarat? Du nämnde det här Classroom som ni har. Sen har ni säkert de här fysiska klassrummen förstås. Och hur är det sen med arbetsplatser? Mm. Och finns det andra miljöer? Det finns ganska
ganska många miljöer. Jag tror att de flesta tänker att digitala miljöer är bara en form av inlärningsmiljö, men att man använder sig av betydligt fler. För det beror på branschen, att vilken liksom inlärningsmiljö är som är kanske mest aktuell. Ja. Så har det nog, tror jag också, som man har tänkt här. Vi har ju väldigt många miljöer inne i huset som liknar ganska långt arbetsplatser eller näringslivsliknande situationer, så det är olika verkstäder, övningskök och restauranger och era miljöer och våra installationsrörelser, automationsverkstäder och sånt. Att det är en del av arbetslivsrelaterade, liksom, ja, direkt, ska vi säga, sånt som man vet, så är mycket sånt som jag tänkte att görs på arbetsplatser. Vi brukar på teknik erbjuda olika projekt som vi säljer som installationstjänster och sånt. Det tror jag nog att så har man också tänkt. Så tänker jag åtminstone att inte där en digital miljö tror jag inte är liksom en stor grej, utan det är helt enkelt en tillämpning som man använder för att man hittar någon mervärde i det. Ja. Att en digital miljö här har ett mervärde bara för att det är en digital miljö. Nej. Det tror jag inte. Nej. Och vi hade ju ursprungligen liksom det här digitala faktiskt miljöer här, men vi ändrade ju sen till digitala verktyg. Men att det där, men det här är då olika mångsidiga miljöer och det där, och det ser ju jättebra ut det här liksom resultatet i och för sig. Och det där, och jag kan bra tänka mig förstås att ni har de här verkstäderna och simulering har ni kanske här också, simulations sådana här, kök och. Men sen är det lite intressant måste jag säga när man sitter i den här klassen, för det här har ju varit det, för jag tänker också på det här inlärningsmiljöet, klassrummen kan se väldigt olika ut. Att hur den här klassen då plötsligt har blivit så här klassrumsklass, vilket ju den ju inte har varit tidigare. Här har ju inte varit kulturkader, utan här har varit liksom grupper. Så sen, jag vet inte hur under liksom, det här året egentligen så har det plötsligt blivit på det här viset. Men brukar ni inte liksom ordna om? Jag tror att det här brukar inte ordna som att den, sen när någon har ordnat så här, så sen har det blivit så här. Så att nu var man lite funderad för att vi tog den här. Men vi hade tidigare sådana stora liksom bord, men då tyckte vi att det är lättare med sen små bord så att man kan flytta på dem. Ja. Men vi var kanske lite för lätta. Det är som varit meningen att vara lite så här test, att tänka lite annorlunda i det här rummet, att prova, men sen ibland så blir det igen så här liksom traditionellt gott i 90-tals. Vi har ju inte hemskt mycket varit här runt, men att det där har ni liksom sådana med där man kan sitta på golvet eller i sån fat boys eller ni har inte det här, det här men okej. Ja. Och nästan alla andra är nog sådana där kateder och rader och så som det var förr. Okej. Har ni funderat kring det här att borde ni vara aktivare där och fundera också på de här klassrummen, traditionella klassrummen? Jag personligen funderar på det, jo. Jag har också funderat mycket på det. Vi har, vi alltså från närvårdutbildningen och det där, har försökt fundera på hur vi kan få det liksom också likna ett klassrum där man kanske skulle, tankarna skulle gå till barn och att man ska ha liksom leksaker och dockor och bilder på väggarna och sådana saker. Och i vårdklassen likaså, där finns ju naturligtvis rullstolar och sänglar och det här som nu hör till en vårdklass. Men att det där. Men, så vi har nog haft det, tänker jag. Men det är också det när man inte liksom har ett hemklassrum, utan alla ska kunna använda alla. Då blir det just det här att fast man tänker att man vill sitta i en hästsko som vi har tänkt. Precis. Så nästa gång vi gick dit så var det så här. Så var hästskon borta och mattan var kastad i hörnet. Så det är det när man inte har eget, tänker jag. Utan att det ska liksom kunna anpassas till olika ändamål. Ja, ja. Att man kan kunna ha föreläsningar och utomstående och sen då. Ja. Men det är intressant att det här är det som anses vara det där som traditionella. Ja. Men sen tror jag det har också mycket att göra med vår schemaläggning i det här huset. Att det är ju liksom där och ganska långt fast att man måste liksom så hur den schemaläggningen fungerar liksom, att om det är någon klass som mitt i allt saknar klassrum så liksom så tar man ett sånt sådant traditionellt för att det säkert fungerar där. Precis. Att om man skulle liksom ha en annan sorts mentalitet när man
eller man har lite olika klassrum och sånt och har liksom mera tid att planera schemaläggning så att man liksom att det skulle bli vettigare uppsättning att de här kan vara där och hålla det där och men nu jag känner inte så bra till men jag har fått känna att det är ganska så där många gånger släcka bränder med schemaläggning upplever jag. Ja. Försöker vi, kommer vi nu igen att försöka påverka att om vi ska få ett eget ja. För vi tänker också att det ur studerandes synvinkel ska vara bra och ska man slippa den här onödiga liksom stressen med var ska jag vara och nu ska vi byta och nu ska vi hitta lite och då ska man liksom bättre kunna ha en bas varifrån man ställer olika kuppar hit och dit. Tänker vi. Det låter nog hemskt rimligt, men de här verkstäderna måste ju vara ganska sådär fasta, inte sant? Inte om det. Jo, alltså nu är det fasta, nu kommer du in och lyssnar där vid närvården, alltså vem som helst inne. Men jag menar sådär, också basklassrum skulle vara jättebra, eller sen bara respektera det. Att ha någon lagar ett U så sitter du där U eller den gången, eller så sitter du där på oss, du har ju klassrum, att inte liksom gå dit och liksom, det är mig emot att någon annan sitter liksom i närvården, men du sätter inte snus in i dockorna, eller vända inte om i sängarna, utan låter det vara när det är där, liksom något sådana här saker. En bra idé, en bra diskussion. Ja, viktigt. Okej. Och sen den här som är så himla viktig också i och med reformen. Min förmåga att stödja individuella studiestigar. Och som ju innebär ganska mycket så här personliga samtal och diskussioner om individuella studiestigar. Så det ser också ganska bra ut. Yes. Ja. Vad tänker ni lärmiseen den här? Ja. Jag tror att kritiskt förra gången vi pratade om den här frågan. Men jag är starkt av den åsikten att det är väldigt svårt att stödja en individuell studiestig om man har system som emot sig. Man kan tänka att man är bra på det, men man kan inte egentligen hela mäta sin egen. Hade det inte varit möjligt åtminstone att väldigt långt att göra en individuell studiestig. För att det är ändå fast i schemaläggning och det är fast i läsplaner och det är fast i olika system. Att man vill ha en längre period av arbetsplatsens lärande så vet ju kanske det kommer att vara en eller annan nivå. Att man vill ha en större teoretisk bas. Så har det inte gått för att det kommer en inlärning arbetsperiod som då finns det inte riktigt möjlighet att fixa något för den tiden heller. Och inte har jag sett att det skulle hittills bli så väldigt mycket bättre med tanke på nästa. Okej. Inte har jag åtminstone fått belägg för dig i mina tankar att det kommer att bli jättemycket lättare. Kanske små enstaka ändringar, men inte ett stort perspektiv det skulle gå att göra en sån grej. För då skulle det också borde vara mer resurser. Har det varit mycket, vad heter det, om man tänker från den sidan, liksom efterfrågan från studerandes sida? Jag tycker att Simon, alltså jag menar på högre nivå, att om man ser fram på examensgrunder så finns inte helt enkelt rum där heller. Om skolan erbjuder examensdel, så finns det så mycket kanske att ge med sig på. Men där vet jag också examensvis att vad man gör, det är ju ingenting som säger att skolan behöver göra den examensdelen och man kan ju få den ute i arbetslivet till exempel. Att hur man hittar lite möjligheter. Sen så att vi tänkte på faktiskt just precis före det här, så det där var just den här individuella studiestigarna när det kommer till, jag tänker igen att med vuxna är det liksom lättare, ja. De kanske har en arbetsplats där de kan göra och där de kan visa, men just med de här ungdomarna så är det där mera en utmaning, men att just att hur skulle man då liksom tänka, att nu skulle det ju vara kiva att tänka på det sättet att man ska ha liksom på något sätt en snabb väg som till exempel sådana som är väldigt motiverade skulle kunna ta, sen kanske en lite någonting mellanväg och någon som skulle kunna göra långsammare som behöver mycket handledning och så här.
nu är det sånt som hela tiden mogir åtminstone liksom, i det planeringsarbete som vi gör, mm. men vi har inte provat på det ännu någonsin. Mm. Men det skulle i princip vara möjligt, eller? Så som jag tolkar det så är ju reformen en möjlighet till det. Mm. Men jag vet inte sen att det är strukturen, men det är det som du... Men det är också säkert att så är att om man krockar liksom alltid med att kemen går ihop eller att blocken går ihop, då liksom kan det utgöra ett hinder. Och samtidigt det konservativa branscher, som är byggbranscher och andra verktygsindustrier, så har man nog fortfarande en väldigt stark åsikt om att man kommer till arbetsplatserna för att praktisera en kunskap som man redan har. Man kommer inte dit för att lära sig en sån kunskap, för arbetslivet är inte riktigt direkt villigt att göra det. Mm. Och ger man den möjligheten så måste man erbjuda ett stort stöd från skolan, att stödja liksom pedagogiskt det där. Man kan inte förutsätta att en arbetsplatshandledare per definition har en sån pedagogisk tankesätt som stöder en inlärningsprocess, mångfald. Mm. Det finns forskning som pekar på det, att det finns så stora nyanserna och det finns stora variationer. Ja. Och nu tar man den vägen en väldigt stor möjlighet, tycker jag. Mm. Och då är det svårt att svara på en sån fråga, att min förmåga att stöda i en sån diskussion. Mm. Så du tycker att det finns liksom vilja, men att strukturerna på något sätt inte ger med sig kanske ändå? Mm. Till att utnyttja det som ja, reformen liksom egentligen påbjuder. Ja. Jag skulle vilja säga att vi har liksom inte ordentligt ännu börjat. Att jag hoppas att det liksom skulle bli så att strukturerna ger möjlighet. Ja. Men tills vidare var det här och som liksom ja. Inte ännu. Jag tycker att det lät liksom inte alls dumt det där som du sa. Liksom man skulle kunna ha då till exempel börja med något, två eller tre alternativ och säga ja. Att hur det skulle fungera. Min förmåga att förstärka samarbete med arbetsplatser, här såg det ju också bra ut. 10% har dock tyckt att de har liksom sådär halvbra kunskaper i det. Att här finns nog säkert någonting kanske som man kunde utveckla. Eller tror ni att det här varierar mycket branschvis? Och, eller är det liksom personrelaterat på något sätt eller bundet? Det är åtminstone bundet till en möjlighet att försöka samarbeta med arbetsplatsen. Mm. Det var inte vad man har för roll. Jag tror att det är både och. Att en del binder väldigt starkt liksom en viss arbetsplats till sig medan andra kanske gör någon annan form av samarbete. Jag tycker att inom dammvården så har vi lyckats nog jättelätt att få samarbete. Både i att få våna barn och att få gå dit, få gå dit och öva. Mm. Det kan hända att det är liksom sån bransch, ja. Som jag tror att det här är bara en gissning, men jag kan tänka mig också att de här låga siffrorna kan delvis vara sådana gemensamma ämneslärarna som inte har haft kanske det där samarbetet med arbetsgivare på samma sätt som yrkeslärarna hittills. Mm. Och reformen ger ju nu där också en möjlighet. Ja, absolut. Den har ju nog inte funnits ännu. Så det är nog alldeles nytt att där behöver man sätta den här driven för att börja med det och se det där. En ny deltagare. Hej och välkommen. Men det där, ni jobbar ju alltid i teamen, liksom. Lärarna emellan, inom er bransch. Mm. Inte sant? Så är det nog en person, en utsedd person som liksom har hand om de här arbetsplatskontakterna eller är det sådär splittrat eller? När coronan är splittrade, där är det flera som har rättskontakt med. Beroende på vem som har liksom de kurserna för tillfället. Men sen just det också förstås studiebesök och annat också. Mm. Men där är det ganska mycket. Mm. Men ni har, på närvårdens sidan så är det en som sköter eller två som sköter. Liksom, vi sköter bokningarna, men nu har ju alla sen ändå en kontakt. Men alla har kontakt beroende på vad det handlar om. Mm. Ja.
huonoa ja mistä ne on kyllä. No vuokaa se ja se on tosi laadaa. Alla on nuo arbeidsplatskontakteja, kun ihan englanniksi on se, että se on. Hei. Hei. Moi. Ja kolme okej, vi har kommit nu en bit på väg redan. Min förmåga till interaktion mellan olika studerande. Den här är ju också jätteviktig förstås och det där. Och här ser det också nog egentligen jättebra ut. Alltså jättebra. 36% har angivit att de har utmärkt förmåga till interaktion med olika studerande. Och bara 2% då att de har dåliga eller lite sämre. Jag måste fråga dig, tror ni det här? Stämmer det här eller har ni varit för positiva på något sätt gällande er egen kompetens eller? Eller är det här liksom i relation till också kanske feedbacken och sånt här? Jag menar, vi har ingen orsak att inte tro på det. Mm. Men det ser jättebra ut. Och det hör ju till de här helt liksom grundläggande, kanske viktigaste. Så vi har ingen orsak att tro att det här är inte sant. Har ni? Ja, varsågod. Det här, vi har gjort en, nu kan jag inte exakt säga vilken utvärdering det är, men där man har det där fråga studerande att hur väl liksom lärare stöder studerande. Ja, ja. Och den här procenten är otroligt hög för att man upplever verkligen att lärarkåren det där finns till för studerande och folk som stöder. Mm. Jag kan som sagt inte säga exakt den här formuleringen, jag tror det inte var ordet stöder, men det var i alla fall som lärarna och det var en utvärdering där studerande hade besvarat. Så den här liksom i linje med den. Det är bra. Har ni det där helt liksom så här nu utan att relatera direkt liksom till den här frågan, men att har ni problem med sådana här som hoppar av sina utbildningar? Jag tror på något sätt att det ändå kanske finns ett samband, att om de känner att de har ett starkt stöd så finns det kanske mera vilja att fortsätta. Det är hur stor drop-out procent? Hur stor av procent? Det beror på hur man ser på det. Om vi har 50% eller om vi har 5%, 10%. Eli utbildningsstyrelsens nya utredning från januari så är den 11,4%. Alltså i hela landet? Ja, i hela landet. Ja. 2016. Ja. 8,6. Ja. Ja. Alltså. Du är på väg upp den här dropout, ja. För att vi har ju haft liksom helt otroligt fina siffror så där internationella jämförelser, också så här nordiska jämförelser i Finland. Att det har ju sett fantastiskt liksom bra ut. Att i Danmark och Sverige så ser det ju helt annorlunda ut. Hälften hoppar av, ja. Det är det liksom beroende på vilken avbrottsprocent man ser på. Om det är sådana som byter linje inom huset så blir det ett avbrott från den ena. Ja, det beror lite på hur man statistik för det här. Liksom på faktiskt, ja. Ska vi säga, praktikum som organisationen eller skolan så har ju missat den där studerande, men den har flyttat plats inom huset. Men sen den där, ska vi säga, riktiga avbrottsprocenten som, när de inte finns här mera, så den kan ligga där. Tänk kring 28. Ja, någonting i den stilen. För praktikumsdel? Ja. Okej. Okay. Det är inte negativt med ett avbrott, det var positivt med ett avbrott och det ledde till rättskurser stig för den enskilda individen, ja. Det är positivt avbrott. Och speciellt om det då sker inom praktikum så ja. Är det ju. Eller jag ska säga att man hittar en arbetsplats för att satsa på att jobba, ja. Så det är positivt. Eller en bättre skola. Eller en bättre skola, ja. Så det är också positivt. Ja, det måste vara inre individen. Ja. Finns det sådana? Jag tar mig ändå. Men jag tror, utan att ta ställning till liksom, huset i dagsläge, men jag tror att den här saken, min interaktionsförmåga med olika studerande är liksom jätteviktig. Intressant. Med tanke på genomströmning. Intressant. Alltså att man faktiskt liksom ger till, ja. Ser studerande.
ja. Och liksom anstränga sig. För det är inte bara liksom den där inlärningssyftet utan att ja. Man är fostringssyn ja. Och liksom ja. Att man är närvarande på ja. Det är liksom avgörande viktigt för genomströmning. Men jag har ingen statistik på det. Nej, precis. Men jag tänker nog att det kunde vara så faktiskt. Vad tyckte du om handledningen och stödet från lärare och övrig personal i vår senaste alumnum där Sövren? Så var medeltalet 3,6 på skalan 1-5. Mm. Så ganska starkt. Ganska god. Det är studerande av det åsiktet. Ja. Handledning och stödet från lärare och övrig personal. Mm. Mm. Säger du 3,6? 3,6 av 5. Av 1-5. På den skalan. Så det är ju... Ja. God. No. Om ni skulle fråga mig, är det högt? Och även om ni inte skulle fråga mig, skulle jag säga att det är inte så högt. För mä tutkin ammatillisen koulutuksen näitä laatutuloksia ympäri maan. Jos me mietitään valtakunnallisesti tosi kovia tuloksia, niin on valtava. Ei se nyt valtavan korkea, jos on 3,6, mutta on se positiivinen. Joo, se on, jos riippuen siitä, että miten asetetaan. 4,5 on tyypin positiivinen vastauksia. Riippuen siitä, että miten asetetaan ajatusskaala. 1,2 on hyvin negatiivisia vastauksia. Ehkä mä nyt kaivan vähän vertani näistä, mutta... Tämä 3,6 mua pikkasen miettään. Ja tällä 3,6 taas saattaa olla olennainen yhteys tuohon 7-8%. Koska ei se 7-8%kaan tästä valtakunnasta, se ei ole sen keskiarvon tasolla. Mutta ei se ihan huippu. Ja sitten kun katson tätä, niin se pitäisi olla huippu. Mut ja tällä tavalla siis näitä pitäisi näitä lukuja nyt sitten vähän katsella yhteen näiden eri tilastojen. Mä sanoin, että onko tuossa tuu bronssimessi silmä, kun tämä on flooga. Precis. Ja. Nej, det är inte att... Det är just det, och därför liksom så tycker vi ju att det är alltid bra att gå igenom liksom, vet du, frågor på förhand och sådär, och tolka dem tillsammans, men det har man ju inte alltid möjlighet till när man skickar ut. Det var digitala verktyg, Niklas. Den här måste ni diskutera med er förman. Jag är ju kritik mot era urvärderingskriterier. Men därför är det ju bra. Ja, precis. Ja. Det är alltid, ja, men det pratar vi nog om där på det där företagningsforumet, tyckte jag. Att man svarar ju utgående från sin situation och från sin liksom, kunskap och sitt förståelse. Är det så? Okej. Okay. Jo, jag kan tro det. Och det här ser ju fantastiskt ut, men jag tror också att det finns någon typ av samband här kanske med genomströmning och sådana här saker som är viktiga att också tänka på. Men du är ju sjuk på det liksom. Alltså det här... Så nu är det ju bra. Jo, det här är ju självutvärdering. Visst är det. Ja. Och sen det där, till exempel den här procenten på hur de avbryter. Men jag tycker nog att vi ska inte vara överoptimistiska i det här, för att här finns liksom saker nog att förbättra, tycker jag. Och det är alltid bra när det finns saker att förbättra, att det inte är ju någonting liksom perfekt eller färdigt så att säga. Och det är ju det som är kanske vitsen här, att man ska se liksom de här möjligheterna och gaperna och kanske komma fram till att hur man kunde liksom göra eller förbättra. Mm.
men den här är bra. Men vi är överens om att den är viktig, den här frågan, och att ni har utvärderat ert kunnande på en god nivå. Den här är intressant. Men vill jag att utveckla samarbete inom organisationen? En tredjedel vill utveckla. 17%, ja. Vad tänker ni när ni ser den här? Vi var lite humoristiska. Det här visar upp det här, men måste inte vara. Men vad tänker ni när ni ser den? Ser ni det? Okej, okay. Jag står där, ja. Alltså 33% har det här då, min vilja att utveckla samarbetet, 33% har gett det bästa vitsordet. En tredjedel vill utveckla, men så finns det 47%, alltså nästan hälften, så viljan är god, alltså för en femma, så det är ju bra i och för sig. Men sen finns det 17% och 3% som inte är så villiga att utveckla kanske, som man skulle kanske tycka. Men där handlar det ju igen om ens varifrån man kommer och ser man det som viktigt eller relevant eller... Jag kan inte säga att det här var igår på sociala hälsovården. Vi har deltagit ett projekt med vad heter det, med dem inom teknik. Och då sa jag gärna, nej, går det där. Men ändå har jag tyckt att jag var bra. Alltså. Precis liksom. Ja. Eller så har du sett att det liksom gynnar inte dina studerande på något sätt eller så här. Ja, det blir så svårt. Men när du frågade på den föregående, är det den där som Gustav hade lyst, det tror jag att det är sant. Eller vad du min vilja. Ja, där var också men min... den där är jag nog väldigt förvånad personligen. Mm. För vi omformulerar de här ju lite, att det var inte alltid min förmåga utan det var liksom min vilja. Och då tycker man ju liksom att de flesta kanske ändå har en god vilja. För att med de där procenten och det processarbete som vi vill ha på med nu med reformer och hit och dit och alla sitter och försöker få framtiden och förstå oss på det, så skulle vi ju inte ha något problem om det skulle få riktigt vara sådär, liksom karikerat sagt. Så skulle vi, liksom, vi skulle vara färdiga för hösten om det skulle vara. Alla skulle ha den där goda viljan på riktigt, ja. Nej. Men där kan man ju också tänka till att liksom, hur kunde man leva upp till det, till en bättre liksom, vilja. Kanske det här är den här liksom, frågan som testas med så kallad sociaalinen suotavuus, som brukar vara en psykologstest, där man kollar, att hur stor del försöker ge en positivare bild av sig själv än man egentligen själv. Mm-mm. Men nu har ju vissa varit ganska ärliga också och sagt att det finns ingen vilja. Jag tycker det är förvånansvärt många som faktiskt har sagt att det är liksom medvetet på något sätt att jag har inte så stor vilja. Precis, ja, ja. Men då kan man ju också fråga sig liksom att ser man att det är något mervärde i det att liksom utveckla det här samarbetet inom organisationen? Också, du kunde tolkera det här mycket positivt sätt. Mm. Så jag kunde säga att det här praktikum är en organisation, där finns en kultur där du kan säga att du har inte vilja. Ja. Så. Så ni godkänner. Kan du tänka så? Jag skulle vilja säga att de här 0-6 så liksom 4 är över helt medeltal och 3 är just snäppet under medeltal. Så det här är ju en enda som inte vill. Att jag skulle inte kunna säga att här skulle vara att ingen har vilja. De alla vill ju, en del vill mera, största delen vill mera än medeltal och 3% upplever att de kanske har en mindre vilja än medeltal. Och det beror på någonting. Det är också bra tolkning. Så borde alla ha så fan stor vilja. Eller räcker lite mindre vilja också. Det kan vara så. Det är bra. Oj. Vad kommer då? Min förmåga att befrämja samarbete mellan, och här är förmåga igen, befrämja samarbete mellan praktikums olika branscher.
Och det är de här olika utbildningarna då som ni har, som ni just pratade om. Att så föregående var samarbete inom organisationen och det här är mellan de här olika branscherna. Vilken tänker du på? Jag tänker den du sa det. Det var alltså föregående. Den som var innan. Edeline. Var ja. Vidare. Ja. Jo. Så här, här är det mera liksom ändå spridning om ni ser. Mm. Det är olika branscher inom organisationen. Kanske man gärna samarbetar inom sitt eget. Det här är ju minst den där föregående säger ju ingenting om att det ska vara mellan olika branscher. Utan det är inom organisationen och då kan man ju tolka det också på olika sätt. Att är det ens eget team eller är det liksom något större? Och här är mellan olika branscher och det var ju kanske mer vad ni var inne på. Och det, om jag nu förstår rätt, så är ju någonting som reformen mycket är inne på också. För det pratas ju mycket om det här. Det generella förmåga, ja. För det pratas ju mycket om de här generella kompetenserna, hur viktiga de är liksom. Och här kan man ju tänka också på de här då, språkinlärning, matematik och de här liksom allmänna ämnena. Så där fanns det faktiskt 2% som inte hade någon vilja. Förmåga, just det. Men det är också intressant liksom att inte ha någon förmåga, att vad det nu sen innebär med natten. Att vet man inte då liksom hur man ska göra eller med vem man ska prata eller varför. Hur tänker ni? Hur har ni tänkt när ni har svarat på det här? Har ni mycket sån här liksom projekt och annat som går över liksom branscher? Det har ni inte. Ganska lite. Ni borde ha mera. Ja. Ni borde också kunna liksom fundera att hur kan man integrera allmänna ämnen, precis, med yrkesämnen, ja, och sånt här. Och det är kanske det som vi måste jobba jättemycket på. Att kan man i modeuppsatsen skriva någonting för en yrkeslärare samtidigt och på det sättet kunna minska på mängden saker som man måste producera. Ja. Och man gör det liksom inom ett visst mått och format så att båda lärarna är nöjda. Mm. Ja, absolut. Det där, vi har ju nog sånt som vi gör i alla branscherna. Det är en del projekt som man gör liksom mellan bara två kanske. Men sen har vi ju branscher. Men sen har vi ju till exempel team praktikum som då ska liksom omfatta hela skolan. Precis, det är rallybil och det är, vad heter det, taitaja och det är alla möjliga grejer. Men att jag skulle våga påstå nu, och jag vet att det är kanske lite provocerande, men det är liksom, en viss krets som jobbar på alla de här olika. Att det där, din praktikum är också en sån här som liksom, av någon orsak så liksom, blir inte alla involverade. Ja, och inte att de inte skulle få vara med, liksom, att det är liksom ändå är vissa som på något sätt snurrar i de här, på något sätt lite allt. Det är min uppfattning, det kan hända att någon annan uppfattar det här på annat sätt. Det får inte riktigt ett sådant gemensamt lyft för alla. Men till exempel där när ni har de här dagispraktik och sånt här, så har ni alls liksom tittat sen på kombinerade med matematik eller modersmål eller engelska, ingenting sånt? Nej. Men däremot så var det en dagisgrupp som har tittat på robotar här. Yes. Okej. Okay. Ja, det är jättespännande. Ja. Men här kanske vi då är överens i alla fall att det finns kanske det där utrymme för lite utveckling. Intressant. För det är ju nog enligt reformen så borde man ju stimulera på något sätt folk till samarbete över gränser också. Och också när det gäller de här allmänna ämnena.
För det, det kunde ju tänkas att det går ganska lätt att ändå integrera. Det här är de här praktikumsprocesser som blev lite, lite mer spännande sen. Och som sagt, det pratade vi också om senast och då kommer jag ihåg att det var lite diskussion om var man hittar och vad de är och varför, varför finns de och sånt här. Men det där, vi konstaterar här på förmiddagen med den här administrativa personalen i alla fall att det är ganska viktigt med så här processer och flytande, bra utformade processer kanske hjälper en i vardagen ganska mycket med att utföra sitt jobb liksom smidigt. Hur tänker ni? Känner ni till dem eller liksom vet ni var de finns? Så, ja. Hjälper de er i ert arbete? Men det var ju frågan om det, utan det var frågan om man behärskar det. Motarbetar ens arbete, så känner man till att man ska dra. För då vet man på vilka ställen det alltid blir. Och så tänkte jag. Inte alltid, men ibland. Men det är ju ett utvecklingsarbete och det är ju meningen att det ska vara så också. Man känner att någonting är inte bra, så kommer man ha möjlighet att påverka. Det arbetas kring det och kommer ju bese ner och ett sånt process. Precis, absolut, absolut. Och skulle det funka bra så skulle det kunna uppdateras. Men världen runt om ändrar ju så fort att det är snabbt en sån process när det kommer igång så är det ibland inte på att arbeta i den nätet sen det ger sig. Det går på ett annat sätt. För ur ett sånt kvalitetsperspektiv eller också ofta effektivitetsperspektiv så kan man tänka att det skulle vara ganska viktigt. Inte bara att känna till var de finns förstås, utan att på något sätt ha glädje av dem i vardagen för att liksom på något sätt göra livet lättare för en. Det är bra, tycker jag, var det den någon gång när det har ifrågasatts varför man har gjort som man har gjort, det är när man studerande och någonting, så då har man kunnat hänvisa till de här och man kan inte som enskild lärare gå liksom emot det, utan så här gör vi. Och då har det varit tryggt att ha det, även om det känns ibland. Precis, det, ja, ja. Det är fel, men exakt. Om man tänker i ett röda perspektiv så är det ändå sen det bästa sättet att göra på. Sen får du det i det här interaktivitetens tecken så finns det alla möjliga förslag att göra på olika saker. Så för individen som kommer tycker sen att det här är, man kan inte bara göra så här. Så att juristerna kommer. Så då kan även lärare inte säga jag vet inte. Nu är det viktigt på det sättet att känna till dem, men det är ju också viktigt att vara kanske med och utveckla dem om man definitivt liksom ser att det är någonting som inte fungerar eller hjälper en i ens arbete och inte alls gör det liksom smidigare utan bara besvärligare. Okej, det var processerna. Och vad hade vi mera? Det här var spännande också. Då hade vi senast pratade vi om lönsamhet, men det upplever många som hemskt liksom negativt på det sättet att i utbildningssammanhanget så vill man inte prata så mycket om lönsamhet. Men det där, så hur påverkar mitt arbetssätt praktikumsekonomi och hållbar utveckling? Så här har vi lite liksom omskrivit det på ett annat sätt. Och vi tänker kanske på något sätt att det är allas liksom ansvar i dagens värld att också tänka till i de liksom termerna.
och här, hur har ni svarat då? Alltså 34% så har goda, eller upplever att de kan påverka sitt arbetssätt så att det befrämjar på något sätt praktikumsekonomi och hållbar utveckling. Ja. Jag tror att jag tänkte på något sätt så att nu i och med framtiden och liksom efter och i och med att den här finansieringen ändras så kan jag som enskild lärare påverka på något sätt. Mer än kanske jag nu har kunnat, eller kanske jag också nu har kunnat, men den här tanken har liksom vaknat hos mig först nu. Mm-mm. Och hur tänker du då på vilket sätt? Min insats kan betyda något. No, just det här att vi har de här kvar, vi får ut dem härifrån, att, de får, att det blir kvalitet, att de ja. Får en arbetsplats. Ja. Jag tycker att lärarna nog har en liksom viktig roll, avgörande roll. Ja, absolut. Studietiden är ju jätteviktig på det sättet. Men fast det, finns... det blir mer arbete och fast det liksom ändrar den här arbetsbilden. Mm. Men jag tänker att på frågan att kan jag påverka, så jag kan påverka. Mm. Sen igen på frågan vilja, så jag tror att man kanske ska få en annan sak. Mm. Jag tolkar det här så att lärarna har bra medveten om reformen. Mm. För reformen är också rahoituslag. Mm. Mm. Eller kanske även på större del rahoituslag, vad på svenska. Finansieringslagen, ja. Och här påstår vi, eller hur påverkar mitt arbetssätt? Så då har man ju svarat utgående från det. Att påverka det bra eller mindre bra. Mm. Så det ser ju relativt... Jag kan också tänka att ens arbetssätt påverkar praktikumsekonomien annan riktning. Negativt. Kan man det vara så kommer man också säga sex. Hållbar utveckling, ja. Mm. No, jo, fast det beror på. Ja. Det borde vara lite diskussion. Ja, mm. Ja. Med förr. Mm. Det är nog bra. Mm. Han får, han får redan, ja. Men det där, men liksom grundtanken här ju är det som vi alla är liksom medvetna om idag, ja, ja. Bara se vi vill det eller inte, att det där att vi måste vara ganska medvetna om de här frågorna, för annars så liksom går det dåligt för organisationen helt enkelt. För det är på det sättet man mäter liksom utbildningsorganisationer genom genomströmning och kvalitet och arbetsplatser och sånt. Jag tror den här är den sista. Okej. Okay. Och min vilja, här bytte vi också om det faktiskt till min vilja och inte förmåga. Min vilja att förnya mitt sätt att arbeta enligt reformen. Så det ser ju bra ut. Det här är lite samma diskussion säkert som med det här samarbetet, inte sant? Att det ser jättebra ut. Men finns det sen ändå sådana som inte så kanske vill? Du kan också... fråga, vad händer här? Mm. Men det är en som har svarat på, ja. Men det, finns det är 2%. 2%, ja. Jo, just det, 2% av svarande har sagt att de har ingen vilja alls, liksom. Och sen är det då 7% som har en ganska dålig vilja, eller svag vilja. Om vi tänker att fyran är tillräckligt bra, ja. Så det kanske finns ett motstånd och det finns säkert sådana som tycker att, som vi kanske var inne på lite senast, att vi har ju gjort saker så bra. Att det där, varför ska man förnya? Eller varför ska det ändra? Och nu kommer man liksom förstå det också. Men samtidigt så har det ju kommit bara en ny lag och en reform. Och praktikum måste på något sätt liksom hantera det. Och då måste man liksom också ändra lite på sin arbetssätt. Men det där... Och det kan ju vara helt positivt i och för sig också. Men också den här frågan visar att när vi har gjort den här kursen för frågan, ja, så behöver vi individualisering. Mm. Så alla lärarna har inte
det mesta har 6 eller 5. Så det är bra, men så är det de som inte har. Och vad gör förmannen? Så det är individualisering behöver här. Absolut. Och sen är det ju ofta så här när man frågar, så vi alla vill ju liksom förändra. Men sen när man är liksom inne på individnivå, att hur vill du förändra ditt arbetssätt, så finns det inte kanske så mycket vilja eller idéer. Men jag har nog för mig att det är mycket sådana här projekt liksom på gång nu för att förändra i enlighet med reformen. Och som vi konstaterar, så vi har ju lite också haft sådana forskningsprojekt gällande liksom lärarnas och förmäns, vad heter det, attityder kanske främst liksom gentemot den här reformen. Och där har man ju också kunnat se, och Mika jobbar också i de här kvalitetsgrupperna och sånt här, att det finns yrkesskolor som har tagit emot liksom den här reformen på något sätt med öppna armar, för de har liksom på något sätt proaktivt hela tiden jobbat mot det hållet, har sett liksom att det är på kommande. Och sen finns det andra som liksom är ute i djupa vatten och har jättestora kriser på gång, för att det innebär så stora förändringar och i värsta fall då också uppsägningar och sånt här. Men det där, jag vet inte hur det är med praktikum, men att enligt den här nu på frågan som vi har gjort, så ser det ju ganska bra ut. Jag menar, det finns ju både vilja och förmåga, åtminstone enligt den här självutvärderingen. Men det som vi kanske ännu försöker säga här är att när ni går de här medarbetarsamtalen och sånt här, så då måste man ju också kanske titta lite på elevfeedback och kanske feedback också från arbetsplatser och sånt här, för att se liksom hur det ser ut liksom ur ett lite större, ja, ur ett lite större perspektiv. Och det tror jag är ganska viktigt på det sättet. Och att själv också ta alltid på något sätt emot också den här feedbacken liksom på ett sådant konstruktivt sätt, och inte liksom ta det personligt att det är något hemskt negativt eller något sånt här, om någon, utan tvärtom alla liksom behöver ju utveckla sig på någon nivå, och det där, så att vi hoppas. Även vi. Ja, precis. Men det som vi nu också tycker faktiskt här är att det här är ju liksom nu ett sådant första utfrågning eller förfrågan och en självutvärderingsblankett då av kompetenser som vi har liksom jobbat ihop tillsammans. Men för att det här ska liksom ha någon större vikt liksom framöver, så lönar det sig att på något sätt repetera den sen kanske om ett år och se om någonting har förändrats och relatera den till den här tidigare, eller sen också utveckla den här blanketten beroende på liksom de här kompetenskraven, alltså.